knäpptyst. Usch. Ja, vi kanske säger något. Titta på de små pojkarna. Jag kan pappa filma på Marianne där. Du kan fortsätta du, Tryggve. Så Marianne kommer med. Gott. Ta mig sans. Nu äter William här som går det där. Jättegott med lax. Men du är inte Ta en stor stark. lax nu. Det kanske var lite gött med lite lax. Man ser på svälja, men man får lite till. Jag får med Det har gått en minut, va?